13 till en musikskola sökte 360 elever. 55% av dem kom inte in på skolan. Av de som fick plats började 8% att spela tvärflöjt. Hur många elever var det? Okej. Så vi ska först titta på, vi har A. Vi ska titta på 55% av 360 elever. Varför det? Den här som inte fick komma in. Det betyder om vi får den så får vi, ja, hur många som har inte fått komma in. Men ni kan också göra så här. 45% av 360 elever. Elever fick komma in. Så, hur ska man göra då? Vi kan väl börja med 45% av 36, så har vi delen. Är lika med delen där uppe. Så har vi hela som är 360, inte 36. 360 multiplicerar med andelen. 45% är 0,45. 0,45. Den här som fick komma in. Så har vi 360 multiplicerar med 0,45. Så har vi 162 elever som fick komma in. Det vill säga om vi räknar 8% som har börjat med tvärflöjt, så har vi 8% av 162 elever. Så har vi delen igen, är lika med hela 162 multiplicerar med 0,08, därför den här är 0,08. Så multiplicerar med 0,08. Ja, cirka 13. 13 elever. Jag fick 12,96, men det får vara cirka 13 elever. Okej? Kan man göra det utan att göra den här besvärliga räkningen? Ja, det kan man göra. Kan man göra så här. 100%. Så tar jag med 45. 55%. Så får jag 45%. Så egentligen jag har 8% av 45% av 360 elever. Hur gör man det? Så får man så här. Delen är lika med 0,08 multiplicerar med 0,45 multiplicerar med 360. Prova 0,08 multiplicerar med 0,45 multiplicerar med 360. Så fick jag exakt samma. Cirka 13 elever. Så här är ett litet sätt att räkna. Men det går bra också med den som jag gjorde med i A. Varför gjorde jag med A där? Det finns inget A. Så